Lars, håll min påse. Upp med handerna. Händerna. Detta är ett rån. Lägg era värdesaker och pengar och dylikt i Klaus, detta är inte någon bank. Ta inte av dig masken och se hur det ser ut. Just fan. Okej, men Klaus, hur kommer det sig att vi är i ett klassrum och inte i en bank? Jag vet inte, jag tog väl antagligen fel adress. Antagligen? Du tog helt enkelt fel adress. Okej, jag tog fel adress, men det är väl ingen större skada själv. Alla har sett mitt ansikte och alla vet ju ditt namn. Jag vet bara mitt förnamn, det finns tusentals Klaus i Sverige. Ja, det är ju så mycket bättre. Jag menar, det är inte så som polisen kan kolla alla Klaus närheten under den här skolan liksom. Jag kan helt enkelt säga att du heter Klaus Olof Pelle Malmqvist. Säg inte mitt namn. Ja, men det är skitsamma nu! Jag kan lika bara säga att du bor på snabbhållevägen. Du sköt mig! Ja, jag sköt dig. Du står här och rabblar upp alla mina personuppgifter. Jag tänker fan inte jag går in på kåken igen. Ska jag inte behöva göra heller. Vad vill du? Jag behöver gå på toa. Ja! Var du tvungen att skita? Det är faktiskt era fel. När jag är nervös för mina tarmar är oroliga. Jag har inte tid med det här. Kan jag skynda dig? Ja! Tvätta händerna! Ta det lugnt. Okej. Okay. Öppna dörren! Varför skjuter de mot mig? Spela inte dum. Jag vet att du jobbar åt polisen. Helvete. Var du tvungen att skjuta alla barnen? De var bara vägen. Fan, det ligger barnvakt och polisen kommer där som helst. Sluta vara en vittne. Men du är ju bara barn. Men vittne likväl. Vem som helst har kunnat identifiera mig i rätten. Jag kan inte lämna sånt åt slumpen. Träffade jag? Nej, träffade jag? Nej. Oh no, I'm the princess.
Dags för lunch.